Hej, hej och väl komna ska ni vara. Du vet, det är sjukt, jag har varit vaken länge idag. Men ja. Så drar jag en sån här intro och helt plötsligt så så kommer du i puberteten. Ja, så blir det voice crack deluxe, bara utan förvarning. Ja, det är lite osigt faktiskt. Visst är det konstigt? Ja, det är lite konstigt. Idag hur känns bingo. Det idag då? Ja, alltså idag känns det bättre än sist gång. Okej, okay, vad bra. Sist gång så var det inte en bra gång. Det var det inte. Nej, du vann den ganska enkelt faktiskt. Jag hade inte en chans. Så hur går det idag då? Det är jättespännande det här, känner jag. Hur är din start? Ja, den är mesa. Va? Jaha, ja. I en mesa. Väldigt konstigt där, tänkte jag. Du, den är mes. En mesig start. Oj, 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 oj. What? What, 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 what? I'm loving this. Det gör det. Ja, det här kan ha varit en av mina mest turiga starts ever. Börja med den. Alltså, what the fuck? Kan de här dö, eller? Ja, det vet inte du. Du vet! Ja, men hur mycket... Alltså, Sari fucking just är... Jag har inget minne av att det här är så att... Fuck it. Vad snackar du om? Du vet... Att det är... Jag har inget minne av att det... Fuck it, jag måste sticka. Jag hade inget minne av att det var... Att de var så sjukt jobbiga. Oj, oj, vad hände där? Det vet inte du. Jag hade inget minne av att de var så sjukt jobbiga, de där. Vilka är de där? De äckliga små liven. Aha, bläckfiskarna? Nej, de... Jag kan ju göra så här också, men det tar sån jävla tid. Ech. Det var någonting mer jag skulle göra. Det är redan glömt. Det har du, ja. Ja. Oop. Det är dumt att glömma vad man ska göra. Ja, det är korkat. Så gott folk. Korkat. Så nu känns det bättre. Det gör jag. Ja, alltså ja. Ja, alltså ja. Oj, här var det vatten. Ja, men trapphål. Så, nu dog du lite lättare där. Behöver vi den här nu? Svärd var det jag skulle göra. Tack så mycket. Okej, varsågod. Tack. Behöver vi er? Kanske eventuellt. Jag tar med den ändå. Pup. Hur har du fått? Jo. Vilken start har du fått? En förhållandevis sådär. Bra start. Ja, ha, relativt shit. Bra. Fan, vad gör du nu? Vem är du? Ja, jag sticker härifrån. Jag vill inte ha er än. Ni får vänta en stund. Så stannar där borta. Shit, pommes frites. Oj då. Nu ska vi se vad vi kan hitta för någonting roligt här i mitt lilla inventory idag. Jag har lyckats att inte hitta någon kol. Det är intressant. Ah, du kör den varianten nu. Kolvarianten. Mm-hmm. Det är ganska coolt. Coolt. Så coolt, va? Ja. Jag måste bara kolla över mitt liv här nu. Oj då. Reflektera lite. Ja, du vet. Har vi någonting att äta? Jag vill inte dricka. Den där behöver vi inte. Den kan vi äta upp. Nom. Tack. Sen, kan man äta pumper? Oj, vad gjorde jag nu? Nej, det kan man ju inte. Det kan man ju naturligtvis inte göra. Så. Har jag lyckats få någonting här än? Ja, du har ju fått två stycken. Har du redan glömt det? Jag har inte glömt någonting. Ja, det är... Jag glömmer inte sak. Uh-oh. Jag stirrar. Du stirrar. Okej. Nej, men jag stirrar. Jag stirrar två. Wow. Jag stirrar två endermängs rätt i vitögat här. Eller i lila ögat. Gjorde jag ett svärd nu? Nej. Jag är så trattig du. Så. Dead.
Jag vill liksom inte riktigt titta in i ändra mängens öga och bli dödad på grund av det. Om du förstår menar. Vad fick du för typ av start då? Jag fick en helt okej start. En helt okej start. Hitta en dungeon. Ja. Sen var det i och för sig bara ben som jag fick från den som var... Ja, ja, men det är väl alltid något bättre än ingenting. Det är sant faktiskt. Mm-hmm. Jaha, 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 säger jag bara. Jag ska faktiskt ner där sen och kika på det. Men först så ska vi upp och kolla vad vi är kan hitta. Är det ens matematiskt möjligt att inte hitta någonting? Jag hittade två golden apples också. Den var lite random. Ja. Synd att du inte har det på brädet, du. Ja, det var faktiskt jättetråkigt. Sådär. Så. Så var det svärd vi skulle göra. Så. Nej, men whippet! Whippet, ja. Whippet har gått ner och inte tagit med sig sten. Whippet är lite dum i huvudet. Oj då. Det var hårt sagt. Ja, det var det faktiskt. Det var nästan lite för hårt sagt. Vi ser, där kanske vi har något intressant. Det kan ju vara bra att faktiskt fixa lite mat. Sist vi spelade, då körde jag faktiskt noll mat. Men jag känner, för att klara det här så behöver jag mat. Ja, jag känner lite så också. Så jag måste också fixa mat. Men ditt lilla kotratt, så still. Kotratt, kotratt, kotratt. Så nu har inte jag utforskat speciellt mycket än. Vilket jag egentligen borde göra. Varför har jag inte... Jag har inte heller hittat... Jo, det hade jag. Vart är du? Där är du. Och sen kan vi göra så här. Bara för att... Nej, det kunde vi inte. Okej, okay, då behöver jag en till. Vart var det jag såg er? Är det där ett tempel? Vart var det jag såg... Där såg jag er. Hittade du ett tempel, Figgy? Hittade ett tempel? Det var lite random. Jag tror det är tempel i alla fall. Jag är lite Minecraft noob så att jag har ingen aning. Pium. Pium. Jaha, man ser det. Nu är jag... Nu såg jag att man såg hur många pluppar man hade fått där till höger på namnet. Så står det Chris Whippet 3 och Figgen 1. Ja, bra där Whippet. Tack. Det här var ju bara en well. Mitt ute i ingenstans. Ja, visst är det lite roligt? Nej. Det går vi inte med i någonting. Nej, det gör det inte. Well, well, well. Well, well, well. Nu håller jag på att göra det här kända misstaget att man går, du vet. Går och går och inte kommer fram. Går och går och glömmer bort vart man kommer ifrån. Ja. Ah. Så det ska vi inte göra. Däremot så ska jag ta alla de här fåren för att mat det är gott. Mat är väldigt gott. Och man vet aldrig, där har vi en sån där liten rackare kan vi ta också. Oh, en village. Det sluta nu. Två villages. Nej, men du skojar nu. Nu skojar du. Nej, ja, det gjorde jag faktiskt. Det såg ut som en village på distans. Den ena. Men det var bara en. Ja, okej. Okay. Det var jättetrevligt om de hade något trevligt. De har ju mat. Hur stor är chansen att man får löv när man... Eller vad säger jag, säplings när man slår på löv? Ja, det vet inte jag. För just nu så känns det som att... Hej, hej. Nej, men alltså, hallå? Butcher. Gud, det är bara butcher. Leatherworker, okej? Okay? Team, på seriöst, hur stor... Har de tagit bort så att man inte kan få saplings när man slår på träd längre? Jo då, det ska komma. Ja, men hur? Du har väl maximal otur bara. Det är sånt som händer. Ja, ja. Oh, shit. Pommes frites. Morötter som jag inte behöver. Gud vad det tar tid att slå för hand på trä. Varför har jag inte gjort någon yxa? Nej, därför att vet du varför jag inte gjort en yxa? För jag tänkte lite så här att, de här säplingsarna de får jag ju genom att jag slår lite på löven här så får vi dem lite snabbt och snärtigt. Ja. Men nej! Nej, Whippet. Nej, det blir inget. Det blir ingenting med det. Jag hjälper till lite här då. Så, nu fick jag armor, äpple. Guld.
Tack. Jag ber om ursäkt för det här, gott folk, men det här är fucking sinnessjukt rubbat. Jaha. Du vet. Vad gör du? Jag slår mitt femte eller sjätte träd nu. Okay. Kanske inte så mycket, men du vet, jag får ingen säpling sån här. Ja, det är ju tossigt. Bom. Whippet kommer förlora fars för att han fokar på ett sketet jäkla träd. Det är dumt. Du vet, faktiskt, shit, jag sticker därifrån. Har jag wasted? Det gör man en sån. Sånt här kan fucking få mig att spricka av... Oh, vad arg du är. Du vet, det där hjälper inte, fingar. Alltså så sjukt irriterande. Så sjukt irriterande. Alltså vad händer? Du vet, det där är fan... Oh, fy fan, jag hatar att spelet ibland, alltså. Oj, starka ord. Helt fruktansvärt idiotiskt är du. Det är kanske. Ska vi döda? Där. Så. Vet vad jag hoppas för min egen del att jag förlorar detta avsnitt i stort sett? Okay. Att jag stod i 3 minuter och slog på i spruces och jag fick inte en enda säpling. Det är jättedumt. Ja, men det är inte dumt. Det är så... Vad är det för random med det? Hur otur får man ha? Du vet, när man spelar det här... du vet, när man är uppe på ett block i himlen. Skyfall, eller vad fan det heter. Sky... När man spånar på en liten ö. Ja, Skyblock. Skyblock, ja. Du vet, du får ett... Det första du får. Ja, det är en säpling. Här har du spel. Ta den här. Ta... Jag kan säga att jag hade maximal otur. Hej. Men sluta fuska då, ditt skräck. Det är nog du, ja. Vad arg du blev. Ja, det är inte din dag idag, kan man ju säga. Nej, det är det inte. Du vet, fuck you. Oj. Du vet, skeleton kommer bakom mig och ska skjuta mig i ryggen eller underifrån. Så vad fan vill den med mitt liv? Ha? Stod klart faktiskt. Ja, du tittar inte bakom dig. Nej, men det finns väl en viss gräns på hur den... Du vet... Jag fucking hatar att spela ibland. Så, försvinner från mitt liv nu, äckliga, äckliga varelser. Nu ska vi göra så här, gott folk. Vad har vi för mycket batteri? Vi har inte mycket av någonting. Okej, skoj. Okej. Du har ju mer grejer än mig dock. Ja, men det är väl skitsak samma egentligen. Du vet. Kolla här, har vi en birch sapling, en oak sapling. Har vi något annat intressant vi kan dela med oss? Har vi något annat roligt vi kan... har vi till exempel en spruce sapling, gott folk? Nej, Whippet. Det har du inte. Du har ingen spruce sapling. Har du faktiskt inte. Ja, nu är det dags att uppdatera brädet, känner jag. Nu har vi 5 saker var. Det hände ingenting då. Skiter i brädet. Totalt ointressant. Jag fick inte någon uppdatering på brädet. Nej. Okay. Det buggade lite kanske. Det är mycket möjligt. Usch! Nu vet ju inte jag riktigt vad jag har och inte har. Så. Det gör ingenting. Ja, det är en sån. Det vill jag. Och hej. Så. Du dör, Figge. Bra, så kan jag få lite... Kan inte Figge inte gå dö när han... Spelst! Så skönt att det inte bara jag som har otur i det här spelet. Där har vi zombies, så jag ser det. Men du var antagligen vid spån där. Nej.
Det var du inte dig. Men det är löser det sig? Du hittade en nametag du. Jag hittade en nametag. I en kista. Vad fan, har du stått och fiskat? Ja. Det är random. Tänkte, jag passar på. Ah, vi har hittat den där. Du vet, du har hittat... har du redan hittat en diamantyxa? Jaha. I, jag har hittat 3 diamanter i... Ja, villagen. Villagen. Sådär. Det blir lite så här spridda skurar igen som jag sa att jag inte skulle göra. Ja. Det sa du faktiskt. Så, nej men kolla vad roligt hade det varit, men jag måste sticka härifrån, jag har ingenting vettigt här att göra ändå. Du vet, hur kan den här zombien se mig på det här avståndet? Högst oklart. Jag måste nog tyvärr. Vänta, saplings ska droppas. Figgy? Vad snäll. Okej. Kommer göra så här nu. Bara för att vi kan. En mjölk hade varit nice att hitta. Det där hade också varit nice att hitta. Så vi tar den här skiten och sticker nu. Fundera på att göra en säng så man kan... spawna om. Ja. Du vet när man går och dör för att man är lite... klantig så va? Nej, vi gör så här också. Så. Nej. Försvinn ifrån mitt liv. Vart är du? Här. Kolla här, lurad! Han sköt mig genom ryggen precis. Känns bra det där. Bra spel. Du, när man tror att man är klar så kommer man på att man har sjukt mycket kvar att göra. Ja, jo. Har jag någonting att bränna med det så... kolla här nu gott folk, nu äter vi ett golden apple. Njam. Det gör du. Du har ändå mat alltså. Ja, 2 golden apples. Vart är min village då? Vart är din village? Ja, jag har tagit över den nu. Det här kommer inte gå bra, Weebit. Jag kommer dö alldeles för mycket. Det hade varit sjukt nice ifall du hade gjort det faktiskt. Du vet att du hittar ju massa goda saker i village. Du hittade mer saker i village än vad jag hittade i... i den här laddan där nere. Men jag fick ju en enorm setback av den då. Okej. Okay. All my stuff and things. Is dead. It's very dead. Jag behöver stå här ett litet tag till bara. Jag behöver stå här för att få mat. The food, all the food. Frågan är vart vi ska be oss. Ska vi göra en liten... kan vi göra lite spade medan vi står och väntar? Nej, jag hade inga... ja, fuck it, jag ser dig. Jag trodde jag skulle kunna hinna göra en spade, men tydligen så vet inte Whip om jag gör en spade. Oj, har du hittat guld? Nej, jag ser en vanlig spade. Jag vill ha lite dirt här. Jag hittade ju för övrigt rödbeter, det var ju intressant. Ja, men det var ju en village figure, så det var inte så intressant. Ja. Åh, lite. De spånar ju typ hela tiden i villages. Ge mig dag. Ge mig dag. Ska vi se om vi kan hitta lite spruce-träd? Nej, jag skojar gott folk. Jag vet för det finns sjukt många spruce-träd. Men det spelar ju tydligen ingen roll. För det kommer ju ingen säplings där ändå. Där har vi en sån liten rackare. Oh, hopp. Det hade varit nice om jag kunde sticka och hämta en sån. Så droppar du inget i ditt lilla spindelhål. Hittar du också en spindel? Ja, aj! Fast du måste ju ha hittat... Hittat vad? Du vet... Du måste ju ha fått... string från någonting? Ja. Men de har inte droppat några öga. Ja, du menar så. Nej. Sorry.
Sorry not sorry. Sorry not sorry. Sorry not sorry. Sorry not sorry. Fan att du hittade diamanter alltså, den var sjuk. Ja, det var lite flit. Lite flax. Kom igen då! Kom, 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 kom. Kom along. Ja, här står vi och väntar på att det ska nappa. Ibland tar det sjukt lång tid faktiskt. Ja, det gör det faktiskt. Ibland tar själva nappningen as lång tid. Av någon anledning så är det så. Du får ta en powernap. Okej. Nu ska vi göra så här. För att slippa rage mode som vi hade förut. Så ska vi faktiskt göra en järnax. Där du! Där du, ja det är. En järnax, gott folk. Fast jag kan ju inte använda sängen när det är dag kommer på nu. Det är bra på det spelet. Jävla rage-avsnitt det blev. Ska jag behöva hugga ner så många att... Vad hände? Vad hände? Vad hände? Tog du? Jag kom på en sak. Jag fick så här insikt fick jag precis. Okej. Jag fick sån insikt att jag kan göra så här. Boom. Nice. Och sen behöver vi bara döda. Det är ju inga problem alltså. Vad händer här då? Vad är det som händer? Åh, fötter! Jajamän. Så, nu tror jag att jag har det här. Det borde du ha. Ja. Halva mitt avsnitt har bara varit rage här ändå. Du vet. Det här, kolla här. Kom det två stycken på en gång? Ha? Ja. Säg som det gott folk. Men det där är inte sån, eller? Nej, det här är inte. Trapp. Hörru. Då har vi... En får tacka. Oj, en får tacka, ja. En får tacka, ja. En får tacka, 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 ja. Nu ska vi göra så här, gott folk. Nu ska vi göra så här. Gjorde jag en item frame? Det har jag inget för. Så. Nej, du måste göra en tavla, va, Figgy? En table. Man kan säga att jag gjorde en tavla där. Roligt. Sån är jag. Ja. Det vill vi ha. Har vi någon liten fjant till här så blir jag jätteglad. Det har fjant. Vi självklart inte. En fjantsvamp. Nu kommer det vara riktigt YOLO här på vem som kommer vi... Okej. Okay. Nu blev du glad där hörde jag. Jaha, jo, men inte tillräckligt. Okej. Okay. Så här gör vi nu. Tänker ni säga wow. Det här var waste. Ja. Ja, det var det faktiskt. Du vet, jag är lite blind ibland. Ja, du, då det är vi flera faktiskt som är. Så, tack. Jag hittade en sprusäpple. Det gjorde du, ja. Ja. Roligt. Kom igen nu. Lilla Bosse, tjalalalalalalala. Kom igen nu lilla Bosse, tjalalalala. Inte jag gjort något sånt. Kan jag få? Du vet. Känner att en horse armor behöver inte jag ha i mitt inventory? Nej, det behöver inte. Oh my god. This is true. Continue exploration. Continue exploration, yo. Hur går det för dig då? Se där, ja. Ah, my god! Vad var det du... Jag ber om ursäkt för att 5, 6, 7 minuter av den här videon bara har varit stå och hugga spruce. Det är inte meningen. Det har, tro mig, om ni har suttit och rageat.
Jag har suttit och inombords dött av... Ah, du fick diagonalen! Se där, ja! Inombords har jag suttit och fucking fått spader på det här spelet, alltså. Du vet, jag har aldrig varit med om att det ska vara så svårt att få en säpling förut. Helt sinnessjukt. Helt sinnessjukt. Jag vet varför jag tänkte att jag hade det? Nej. Jag tänkte, mjölk är inte så svårt. Och hittar jag en röd svamp så har jag det. Ja. Mjölk är ju tydligen svårt. För jag hittade alla djur utom kor, typ. Ja, jag hittade massa kor, men jag hade ingen hink. Ah, shit. Pomfrit. Ja, GG. GG, gott folk. Glöm inte. 2-1 till dig. 3-1. Glöm nu inte lämna en fet tumme. Det är inte den som räknar, men. Glöm inte lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera. Prenumerera och kika in morgondagens avsnitt. Så ses vi då. Gör vi. Ha det bra. Hej då.